Nej. Eller är det via Shadowplay nu? Ska vi se. Direkt. Det tycker jag har aldrig provat det. Jag tror jag har kört Classic varje gång. Mm. Nice. Nu ser jag via YouTube här. Nej. Ja, jo. Mm. Ja. Just det. Japp. Mm. Jag tror inte de är så bråkiga eller fixat så det går att ordna från olika plattformar. Ja. Jo. Högstad. Mm. Just det. Mm. Vad irriterande. Vet du vad man kan köpa såna här typ små handskar som gör att man inte nuddar en touchscreen när man sitter och ritar på en tablet? Det är sant. Typ timmen. Mm. 58 minuter. En timme. Meet your maker. Meet your maker. Alltså det går inte att för min del att hoppa in sen om inte... Eller?
Mm. Mm. Sen är det några där som är typ väsentliga för alla spelare. Comeback Kill till exempel är rätt nice. Va? Eller nej, vad fan heter den? Morning. Den är. Vilken? Vad var det från? Det finns någon annan som också som ger en extra execution rate. Precis. Den är också rätt nice. Dödar du någon så får du 2. Mm. Tar du på den så kan du glömma den, men ja. Jag tror att man får extra talents för 50 level typ. Fan vad Peter valde rätt vecka och åker till Rhodes. Ja. Jag tror inte det funkar på Poison. Det är bara healing spells liksom. Ja, tröttnar du allt? Ganska bra soundtrack i spelet så överlag. Men det kan bli lite tjötigt. Kan jag hoppa in i Hannas spel annars? Måste du spela Divinity? Jag provar. Mm. Mm. Förvisso, men det är samtidigt kul att inte köra stora grejer man har ju kört. Mm. Mm.
Corpse ytor är nice. Inte mycket plats för hjärna i ölen. Try again. Nice try. Meet your maker. Try a greet the reaper for me. Meet your maker. Illavarslande. I'm ready. Ja, men vill du köra med Fame så börja en sån istället. Kan jag hoppa in i en sån match då? Eller... Han har ju en av de roligaste dialogerna tycker jag av de olika karaktärerna. Nej. Spelar ingen roll för mig. det som sagt spelar absolut ingen roll. Gör som du vill och sätt upp det så som du vill så hakar jag på liksom. Skollar är ganska användbara. Det har ju Fame. Mystic är ganska nice också. Han har Scholar Noble och Mystic tror jag. Jag tror han har dem. Det är när man spelar med han Lone Wolfen som jag inte kommer på vad han heter, som är Soldier och kan få lite rabatter där och vara på vissa affärer. Ursäkta. Det blir väl jättebra med Rahimus. Med andra ord. Du behöver inte ha Grim som ett prefix. Du bara heta något som de heter i sådana fall. Han heter... Calavera. Calavera.
So, Jag ser still a bit nu groggy, är are we? laddningssekvens. Don't worry. The sedative will wear off soon enough. Easy now. Nu är jag inne i första båtrummet. Nej. Well, look what the dog dug up. Although, better keep that hood down, mind you. The living don't take kindly to seeing their future staring back at them. 6 GB av 8,8. Playing dead, are you? Probably a good idea. Playing dead, are you? Probably a good idea. Oh, I don't even remember them strapping me down. Så ingen valvaka då? Mm. Jag vet inte. Det som kan hända är att vi får ett resultat. Typ. Why, you're looking a bit more chipper. There you are. Not too tight. In the meantime, you'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. No, you're allowed. Index? My word, you do seem a bit befuddled. Oh, well, I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, a new life awaits, and if you're a particularly good boy, perhaps a cure as well. An end to Source. For good. Ja, Good gods. There's been a murder here. gör det. Do it. A young magister stands pale and silent. Backa Behind med the de här magister, a bloodied mass kroppsbitarna som lies in a ligger som vi kan heap. hitta här. För det Gore finns and magier man limbs kan få lie at genom. odd angles. You can't make out a face amid the mess. Japp. Ja just det, vi har inte någon eld. Eller va? Alv. Fast man kan ju använda masker och göra sig själv till en alv och få den effekten. It seems as though there's a pattern in the blood flow. That Um. can't be natural. Pratar du med mig nu? Vad så, va? Vad sa du? Okej. Ja. Jag kör med mus och tangentbord. Jag har det där i systemet för kontroll. Tror man kan göra det. Det är mycket av värde i den liksom. No lesions, no trauma. It was bled by magic. Kryp först, du är osynlig liksom. Mm. Empty. Jag går och hämtar en macka så länge. Fan vad hungrig jag är. I'll be right back.
A no doesn't become a yes over time, you know. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. That's right. I always knew you'd turn up Forgive me, rotten. kin. Meanwhile, Your kind always Well, come well. close. The lizard, all of a sudden, Now then, to business. You will answer, and of course a cuckoo can't take. On to the second question. Can you knit, weave? In short, tailor? Yes, I can tell from your vag. On then to my final query. So, as per your... That won't do at all, see? I'm sad to say, I know, but you just don't have what it takes. Still. There's a killer about, after all. till overboiling a bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my head steady. It was what the Magisters are out for blood. You saw the body. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. That's right. Here to register, sir. You faring okay so far? Your kind always come closest to our divine. Of course I do. You'll see. You head on it. You got this one of these. Bubbles trained on her, and if she tries... standing at the center of the... So you admit it then? Yes, I did. But She turns... there are other... Good. You there, sorcerer. Go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her and... No. I'm afraid I always perform my part solo. She reaches for her collar and simply removes it. I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. She smiles with wicked Precise. What happened? God damn it! We need to get off this wreck, and quick! Not long before this thing snaps and what it blazes, something's pounding on the hull! The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You press your palm against the door to open it. Your fingers clack against the wood, and you suddenly feel it doesn't budge. Damn, that doesn't bode well. Onwards and upwards. You pass through the door, and are suddenly face to face with an undead. His skull is the skeleton is quickly leafing through. No. What damn fools record knowledge on a... It catches fire. It turns into must when wet. It cannot even resist acid. No wonder they're so... The skeleton looked... Oh. Yes? Shouldn't... The skeleton groaned. I know that you were mortal once, but could you not have let their ignorance fall away? I have neither lungs to drown nor stomach to poison. This ship's... No, damp robes. You, on the other hand, would be better placed finding a lifeboat. I dare say you would be hopelessly lost in the ocean's dark heart. I believe you did. Although I was wearing the face of an elf at the time. I had a mask, rather ingeniously designed, which allowed... A mask that was stolen by that damned witch. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Indeed, I would say... The skeleton shrugs.
Please, my time is short. Så. Det hade varit rätt smart ju. The moment you touch the door, Den är inte... Something's breaking through! Death fog. Den är inte jättenödvändig, men den är Still, ändå rätt god. this means Den trouble. får ju en del saker tack vare den. För... Just det. Den är lite piss annars. Ja, det är som man kunde få med sig sådana barrels med Death Fog. Grymt. Det är ju jävla Alltså jävlar vad gott bröd. Min morsa kom hit med lite bröd igår. Jag har grovt bröd med lite. Det var pumpafrö och valnöt. Det var helt sjukt gott. Godis. Vad var det för klasser du tog? Eller vad var det för program du tog? Jag rushar lite för mycket. Du rushar lite för fort. Frågan är börja från level 1 liksom, utan någonting när jag hoppar in i spelet. Nu går vi upp ett par eller där bara. En till strid ner i båten och man kan göra. Om du väljer att rädda de andra.
Jag förmodar att du gör. Det finns tid ner i båten om du väljer att rädda de andra. Du kan ju döda av hela gänget redan i början om du vill. Jag vet, men när du kommer till livbåten här så kommer de fråga om inte du ska rädda de andra. Då kan du välja att bara, nej, skit i dem eller gör det. Men det är ju massa XP du kan få där. Precis. Du får ju XP av den striden, så kul att ta. Tactician mode har du på den. Jag ser saker lite efter att jag gör dem. Jag såg det bara gick upp rakt i elden här. Lite för mycket virus. Så det blev en tunna. Jag håller på det och drar. Ska vi knaka det? Passande så här ljudstämning på båten. Ska på lite ambient ljud här. Passar så. Sorry? Children and dwarfs first, just like The dwarf yanks at one of the nearby ropes. You said there were other people down there. You see those tentacles, kid? It's time to get the hell out of here. Ber en stilla bön för att min mage ska må bra. Jag har flera dagar i den här veckan som jag var rasat av olika skäl. Jag tycker det. There's a ladder right. Det går en massa XP för den fighten liksom. Så här i början är det värt. Ja, men precis. Men nu i början så får jag en liten bonus, jag kallar det. Så jag kommer inte gå från det. Jag älskar den bucket-delen. These beardless bugs won't sink a ship on my watch. Precis. I thought void woken was supposed to be Jo, med scary. sådana AOE-attacker som tar bort den så är den bara. Let the games begin.
They who are about to triumph. I've faced worse. Ja, möjligt. Sånt. Men, som sagt, jag får lite bonus-XP här. Let's not tarry. This old tub is about to burst. Get smokes. I hear something. It's Majesty Siwan. There's no time. I have plans for you, child. Rise. Kom fan inte ihåg. Jag tror jag tog någon av story-karaktärerna och spelade som. Those Voidwoken make short bloody work of the ship. Am I the lone survivor? Jag tror jag tog Fane. Det var Fane eller han Lone Wolf-snubben. Han är med i alla fall i mitt party. Fane tror jag. Jag måste höja det lite, jag hör vad du säger. I thought the Order would get rid of any trace of the old Source King. Fan vad gött det är med mat. Jo, det är det. Voidwoken. Those are the same beasts that sank our ship. Damn, they made it to shore. Måste säga att din karaktär är väldigt förtroendeingivande. Till utseendet sett alltså. A black cat. Some would see this as an omen. The cat's eyes are its eyes clear. Sorry. Ja, just det. Den är inte... Ja. Försök att inte lära den ner sina i sådana, om man är samman. Det gillar dock gamen mer. Where this leads. As the alcove opens up, he's leaning over a corpse. Bugger. How on earth am I... Skeletal fingers. Damnation. That's stuck fast. Ah! Oh, it's you. I must admit I'm surprised. Perhaps you're more buoyant than I suspected. Oh, yes. A face that seems rather stubborn. I could then craft a mask to hide my bone. But as I... The skeleton grabs the corpse by the cheeks and pulls hard, grunting in frustration as the body's skin holds firm. Carved? Please. You hardly think I am one of your breed. You have never seen anything like it because you have never met anyone like me. Simply put, I am an eternal, and you are not. Indeed, no one seems to have the good taste to be. At least from this realm. As for the others, well,
There is an excavation site at the Black Pit. I could. We start, but I will find them. Wherever they are, I will find them. We will have... I suppose you seem more at ease in this world than I. Han är ganska skön att A guide dissa would certainly be Frank. useful. Excellent. While we are of course, the arcane arts are my little speciality. But being a brilliant wizard does not mean I cannot handle blade or... I could do that with one hand behind my spine. Splendid. Very well. The cat's eyes, it appears... The cat's eyes are cloud... Its eyes... Yep. Yep. Felt nice. Is it not enough that you travel with me? Must you go on then? Bark away. Let's see if we can find any method in it. Where is she? You go with us. Who are you? Are you from the shelter? She says nothing of another. Fire, alas! She is so late! Never mind. She leans forward. Please. You hear a small whimpering sound from behind a basket. You peer behind it and find a small human child holding her knees and trembling. She looks up at you as if to answer, but recoils at the... Because you're a master. Master sent us here. Me and Ma and Pa. She was not a nice lady. Lizards aren't nice ladies. Gee, you don't sound like a master. You're nicer than the others. But I still miss my Ma and Pa. Den går i poisonat. Jo då, det gör han. It is very stupid. How do you know? You're really nice. I like you. The child smiles. Have a bottle of arrows. Såna här dagar önskar att jag hade snabbare uppkoppling. Jag menar att du ska sno massa saker. Jo. Man behöver ju typ inte det här spelet. Jo, man får ju massa grejer från fiender som är... Jag fick du in i mitten. Aha. Nope. Jag ska fly. Du får ta fäng och fly med honom. Jo, det finns, men du måste gå liksom till kanten av stöden så att säga. Kolla om var din autosave var senast också förresten.
Du kommer ju bara insta där. Ta den. Do it. Får vara relativt aktiv med egna saver också, tror jag. Jag säger inte att... 20 meter fortfarande. 20 minutes. Det borde vara snabbare. Upp i 6,7 gig. Det är bara 1 gig kvar. Kanske hjälper ner. Se varför jag kollar på YouTube samtidigt. Ja. I've spotted something. It's gone then. Bark away. Random saker. Let's hope this is worth the digging. Jaha. Vad fan? Just det. Det är nice. That's a very fine bush, sir. En sak jag skulle vilja se lite valvaka på, det skulle vara kommunalvalet. Jag är sjukt nyfiken på hur det blir kommunalvalet faktiskt. Mer än på riksdagsnivå. Har inte GPn följer inte de det liksom? De blir väl jätteglada när Demokraterna tar hem segern i Göteborg. Jag gillar inte missnöjespartier, jag har svårt för dem också. Stay back, sorcerer, Nej, jag and vet. stay silent. Our Godwoken speaks. We know you've been helping sorcerers escape, Atusa. We have... I'd sooner cut my tongue out than lie to you, Alexander. I know nothing of any escapees. If you can tell the Godwoken no more, your tongue is of no use. Cut Det it är out. förbjudet att göra i vallokalen. Ribban för berusning är väldigt hög. Det går att göra rösta utan giltig ID-handling. Istället kan man låta någon annan intyga ens identitet så länge den personen kan legitimera sig. Det går också att rösta utan ID ifall väljaren är känd av röstmottagaren. You should know by now to obey your Röstmottagaren kan inte superior, nekta rösta på Magister. det är olämpligt. Till exempel Whatever she ställa may rasistiska ask. kommentarer. Rätten att rösta går före på personalen i vallokalen för att försöka hantera så mycket som möjligt. Ja, det är möjligt för vallokalens ordförande att avvisa person som anses få för berusad att rösta. Nice. Jag får prova det nästa år. Eller nästa år. Gå till vallokalen aspackad. Det går eller inte.
Stay silent, Atusa pinches the tip of her tongue with 2 fingers Jag gillar att and det finns brings her regler för dagger det. to its Det är upp root. till ordförandens omdöme att säga till någon som är förbrusad att det får nyktra till och komma tillbaka. Sen ska det noteras i protokollet att personen var förbrusad för att rösta. Men ribban för det är väldigt hög. his only son. The fate of our realm hangs in the balance. If you will not help us save it, then you will help the void to Dallas. Yes, Your Holiness. What a waste. Come, we'll be needed elsewhere. Hush now. Boom. Den där får man ju någon magi av den delen. The Lizard Magister, or what's left of her, lies in a puddle of gore. These creatures are so prone to violence. Naturally. He hasn't changed a bit. Oh. Hey, mister. I'm sure glad. Det gör det. Ja. Kan stämma. Looky here, mate. Why don't you join us in a round of cards? First hands on the house. You glance at your hand. 2 purple monarchs. A hard hand to be. Quite the hand, Freshie. Unfortunately, 2 is less than 5, and that's blaming a bloke you just met for your misfortune, are you? Ease off, or I'll go ahead and double what you owe. Well, you've heard of it now, ain't you? Go on then, Freshie. Turn 'em out. Go on then. Whatever pennies you've got in your pocket ain't worth my breath. But don't you go telling Griff I was soft on you. Precis, jag tror de är för bra i början. De bara åker på stryk. Så några enklare fiender, lite voidlings typ. I don't think I ain't watching. That's your 5th blue jester this round. What of it? Yeah, what of it? Ah, grab it in your gobblers, the both of you. If you don't like the game, Topsy, you can fold. Don't mean I can't beat ya. A little respect for Griff's right hand, Topsy girl. The woman is scrabbling at her throat, as though she can hardly breathe. Don't touch me. You're too close. This can't do you. Her hands move. When another divine arises, will source change back? What if there are no sorcerers? The lizard's brow knits together, then apart, and back again. He seems to be swimming deep in his thoughts, and doesn't look up as you approach. What? Oh, new, are you? Very good, very good. Make yourself at home. My mind? What else, my friend? I'm wondering why. All of this. Source, the Voidwoken, the Divine. Why? We've used... You there. You've just arrived, isn't that right? Are you quite alone? In that case, listen up. You must think me mad to approach a stranger, but this camp is full of cowards and I'm running out of time. I've been here a long time. I have a way out of here. It won't be easy, and I need a partner. Are you interested?
Attaboy. Who wouldn't? The plan's simple, completely foolproof. I have a spell that I can use to... There's an artifact that you can use to teleport me out of this place. Then I can use my spell to free you in turn. This item, though, it's found its way into a nest of crocodilians on a secluded beach nearby. Here, give me a map and I'll show you where to go. Det börjar komma ganska mycket nya roliga komponenter som man kan använda sig av, som kostar alla så mycket pengar. Get that artifact. Woodworkers are attracted to source, but why? The shrine depicts Lucy and the Divine, avatar of the 7 gods. A low, rest your knees buckle. The hum grows loud. Shrine, by the looks of it. Come on then, Legsy. Pay up. I find only bread. I want no trouble. Bread or a brisket, toll's the same. De är inte så svåra. Jag tror det är ganska Your grift teaches you to bully others. This is not your business, long pig. Don't let this moss muncher talk to you like that. Especially Especially a cheapskate like this and Griff. An intense-looking man steps between the thug and the elf and rolls up his sleeves, revealing wealth. Just stand aside. Lone wolf. The thug. Pay up, elf. No one shorts Griff, especially not one of you. You two ought to be thanking. Now come on, elf. If you make me say it again, there's gonna be... And neither will I. We gotta see... Vad sa du? Jag har bara spelat nu. Så är det väl applikerat. Säg en gång till. Svårast. Alltså det är svårt att säga. Jag tycker att striderna i sig har olika utmaningar. Om man är oförberedd på dem så kan vilken strid som helst vara skitsvår att spela. Jag kommer ihåg den här med sniglarna, vet, drottningen och hennes förföljare, de som var... Vad sa du? Ja, precis. Ja, men ja, som var typ nästan gift med The Mad King. Ja. Jag var inte förberedd för 5 öre, den failade ett par gånger. Ja, jo, jag jobbig. Fast den svåraste, den som jag aldrig gjorde, det var den som hela tiden satte Dominate Mine på en. Den har jag inte ens klarat. Alltså, Follow me. Jag läser så olika strategier för att klara den. Den är bakom den här ruinen där man möter en av Source trollkarlarna. Fan heter det stället? Typ Silent Hills eller något sånt där. Eller Calm Hills. Långt upp till vänster på kartan i nästa.
Men det var sådana rekommendationer man fick, typ att man skulle dra med henne på något sätt till med sin mest immuna snubbe som mot det där. Som kan göra sådana här saving throws mot Dominate Mind. Och bara dra honom till, eller henne till den här... Man kan ju låta han... en av tränarna. Han som har demongrejen till exempel. Döda han åt den. Så jag förstår. Jag kommer inte ihåg namnet på honom. Han som räddar, eller som säger sig kunna rädda hon som har en demon i sig. Han är ganska höglevlad så han kan döda henne liksom. Nu är jag väldigt nära, klar. 10 minuter. Ja, precis, låser jag. As you approach the blacksmith... If it would be acceptable, I have an inquiry for this human. And if it would not be acceptable, well, that would render this entire conversation rather awkward. Fane approaches the blacksmith and quietly speaks to her. You can't overhear much. You lean in to see if you can make out anything else. You've heard about such devices. The first step in making a What is it with creeps like you and Master Niles? I told him to slither back to his dungeon and Fane backs away, scratching his head. It seems that didn't go as he'd expected. Amidst a crowd of screws, bolts and And what you after? Get bent. a grin. Sure thing. Väger de typ 50 ounce eller vad är det kilo man har? I ain't. Just seeing how it's made. She's clever, Dallas. Made these herself. She looks up. You looking to buy something? Found it in the scrap heap not so long ago. We never knew her to be much of a wrench head back in the day, but once she joined... She nods. You looking to buy something? Or do you just want to waste my time with a whole lot of questions? For you? Hell no. Worthy is exactly the right word. You know, someone who's proven himself might earn my time of day. Nope. Det är så jävla lite kvar, men det går tyvärr inte snabbare än 800 meter, eller 800 kilobyte per sekund. Långsamt.
7,9 GB av 8,8. Farah, she ain't coming back. Come on, old man. I can't wait all day. When another divine arises, will source change back? What if there are no sorcerers? Easy, hey? Yet so quickly, we What's find on that? source so dangerous. What in his death caused it? So Voidwoken are attracted to source. But why? Men körde du Tactician förut också eller? When another divine arises, will source change back? What if there are no sorcerers left? Why hasn't Alexander risen yet? I fear it will be quite some time before we find... I only mean that if you think about it logically, she's much better off. Leave it, Sam. I won't say it again. Come, old chap. Don't be unreasonable. Better even to... Please, excuse us. Nice. You're talking of... Oh, for the... Say it again. What you said about my wife. Go on. Go on. Well, it's the truth, and you know it. She's better off. So what if it was messy? I'd rather puke myself to death 1,000 times than let the Reds get to me. If she were my wife... A flat smile twitches across Balladier's... She never did like you. The man looks for a moment at the corpse at his feet, then turns back toward the nearly finished coffin, bloodied hammer in hand. Don't feel too bad. Fella had no decency. If you don't have that, you don't have anything to live for. He nods it. Here you are. I wonder what keeps you. Tell me your tale. We are so tell me. Start from the beginning. Start from where... I see. I understand. Now to draw back the veil and see the truth is no simple task. We can see the things we lose. Not with our eyes. It is nothing. Many fragments swirl on my shore. Absolut. Men jag tror man kan få den... tror man får den. Jag är ganska säker på att man kan få den gratis. The woman looks out. Haven't seen you around here before. New? Hey, you here alone? She gives you a look. You think twice about facing this mean world alone, eh? Some of us haven't got anyone at all anymore. It's nothing. Used to be, and they brought us here. Now I'm just waiting for him to call my name. Waiting. Her eyes... Kind of you to ask. Stefan? He was my... She talks for some time about birthdays, about Felix's prickly beard, about the skunk Stefan once dragged home for a pet.
Kul. Joy radiates from her. What take care of yourself. I'm waiting for someone. Come on, you stubborn hunk. The dwarves. Wouldn't. The dwarves spit. Igen. Nail must be charmed or something. Yeah. Go on then. Känns som det går långsamt. 8,2 gig uppe nu. Av 8,8. Ja. Cykla upp här bara. Ta elcykeln liksom. You grab the plant. Oh, look. You get a good look at. He winks and For your trouble. I suppose it would have. he sucks a. Winds like these. She would have capsized before she reached the break. Well, on to plan B. He gives you. Aye. Was planning to build me a raft and paddle. Hold on there, you looking to spend the rest of your days on this island? Or do you want to get out? Well, He crosses. Yep. Why don't we make a deal then? Happy to trundle around with a group of amateurs at your heels, are you? Your funeral. I'll be here when you Very nice. No. Säger väl först. Det är väl de här som teleporterar sig håller på de här krokodilerna. Absolut. I'll yield none.
Men hur tänker du då? Om man ska göra det med den bilden liksom. Jag tänker... De får man inte i början ändå liksom. Det är ju ett par levels upp. Eller att vi går och snor allting som går och snor på första stället. Yes. Nice. Grymt. Nu får det fan vara klart. 4 minuter. Väldigt långsamma 40 sekunder. Inte mycket alltså. Det är vissa fiender som är sjukt svaga mot poison. Du kan ju ta och play dead och få lite utrymme till att återhämta dig. Eller då. Ja, gör det. Gör det. Men vi ska skaffa contaminate i alla fall. Ja. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte du kan justera det från början. Eller jag är lite osäker där. Kan man heller. Fast du vill inte ha ner strength under 10. Jag tror inte du kan dra ner dem under 10. 10 är nog i basen. Jo, visst. När du kommer till båten kan jag göra det. Det är en stund fram.
Kör vi Tactician så kommer inte det hända på ett par timmar. Liksom. Ja, som sagt, det går inte fort. Det är 3 minuter och 40 sekunder kvar. Ja. Ska vi prova att göra en creation eller creata? Från början nu när jag ändå är klar med det. Yes. 3 minuter, exakt. Ta en macka eller en kaffe. Jag är fan sugen på kaffe, så jag kan ta det sen. Byxor behöver man inte. Vad fan?
Ja, den är klar fast den står att det är 5 minuter och 53 sekunder kvar. Jag fattar inte heller vad som händer riktigt. Den installerar, står det. Det gick den ner till 2 minuter, sen gick det upp till 3 minuter. Det borde gå snabbt. Japp. Det är klart. 16 sekunder. Jag håller på att installera. Det är 22. Vad fan? Varför går den upp? Nu är den klar. Precis nu. Ja. Den står att installationen är klar och sen så när jag startar på spel så står det förstagångsinstallation utförs. Vad fan? Jag gillar att få mig att vänta i alla fall.
för min del. Jag stängde det fönstret när du gick ifrån. Den kostade mer definitivt. YouTube